Prisat vare Herrens namn. Amen. Det är ju honom vi har kommit hit för att möta. Jag har inte kommit hit för att möta Kalle eller Margarit. Men ja. Men det var jätteroligt att träffa Annika och Karl-Erik, är det du heter, va? Ja. Jätteroligt att träffa dem. De har inte träffat på länge. Hjärtligt välkomna hit, allesamtliga. Och ni som har kommit från Värnamo och Dannes, välkomna. Och sen de gamla vanliga, hjärtligt välkomna. Ja. Vi hälsar också de som är med på nätet nu. Vi hälsar dem välkomna att vara med oss. Och innan jag glömmer någonting så vill jag göra pålysningarna för kommande vecka. Och det börjar med den viktigaste samlingen som vi har under veckan. Det är bönesamlingen imorgon kväll. Den absolut viktigaste samlingen för församlingen. Så är det bönen. Glömmer vi den, då är det kört. Men vi vill bära fram Guds verk i bön. Och att han får göra det han vill. Och sedan söndag, då har vi besök ifrån vår grannförsamling. Jonsboda. Norra Bollmens missionsförsamling, Jonsboda. Kommer hit och Mark Munro kommer att tala till oss. Och vi ska be för de samlingarna att Herrens ande får vara utgjuten. Vi ska börja med att lägga det här mötet i Herrens händer. Tack Far i Jesu namn för att vi denna dag får vara samlade här inför ditt ansikte. Tack att vi denna dag får vara inför dig och vi får liksom Maria sitta vid dina fötter och njuta av din närhet. Tack Far i Jesu namn att du vill välsigna sång, du vill välsigna musik, du vill välsigna tal, du vill välsigna allt som kommer att ske här idag. Och jag ber dig Jesus om din smörjelse över Kalle som ska förkunna ditt ord. Jag ber om en ledning av den heliga ande. En profetisk ledning som möter människor idag, Jesus. Jag tackar dig för det. Tack Fader för att du vill vara med oss idag. För ditt eget dyrbara namns skull. I Jesu namn. Amen. Nu ska vi börja med att sjunga en sång gemensamt ifrån Segertoner. Eller som en äldre man sa, ifrån Segatoner. Nej, det är det aldrig här. Sången 558. Vilken underbar trygghet jag nu har. Thank you.
När jag satt hemma idag och tänkte på vilket ord jag skulle ta till inledning, så kom det direkt för mig någonting som vår käre broder Paulus var med om. Apostlagärningarna 26. Och från den 12:e versen. När jag så var på väg till Damaskus med fullmakt och uppdrag från översteprästerna, fick jag under resan, kung Agrippa, mitt på dagen se ett ljus från himlen. Det var starkare än solen och strålade omkring mig och mina följeslagare. Vi föll alla till marken och jag hörde en röst som sa till mig på hebreiska: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Det blir hårt för dig att sparka mot udden. Jag sade: vem är du, Herre? Och Herren svarade: jag är Jesus, den som du förföljer. Men res på dig och stå på dina ben. Jag har visat mig för dig för att utse dig till tjänare och vittne, både till det du har sett och till det jag ska visa dig. Och jag ska rädda dig från ditt eget folk och från hedningarna. Jag sänder dig till dem för att öppna deras ögon, för att vända dem från mörker till ljus och från Satans makt till Gud, så att det får syndernas förlåtelse och en plats bland dem som helgas genom tron på mig. Därför, konung Agrippa, har jag inte varit olydig mot den himmelska synen. Jag har predikat först i Damaskus och sedan i Jerusalem och hela Judeen och även bland hedningarna, att de ska ångra sig och omvända sig till Gud och göra gärningar som hör till omvändelsen. Så lite längre ner så står det i den 24:e versen: när han sa detta i sitt försvarstal ropade Festus: du är galen, Paulus. Din stora lärdom driver dig till vanvett. Men Paulus svarade: jag är inte galen, högt ärade Festus. Det jag säger är sant och förnuftigt. Kungen känner ju till allt detta, därför talar jag också öppet och rakt till honom. Jag tror inte att något av detta är obekant för honom. Det är ju inte i någon avkrok som detta har hänt. Tror du profeterna, kung Agrippa? Jag vet att du tror. Agrippa svarade Paulus: snart övertalar du mig att bli en kristen. Paulus svarade: snart eller längre fram inför Gud önskar jag inte bara du, utan alla som hör mig idag blir som jag, bortsett från det här bojorna. Paulus var ju en man som fick göra en väldigt kraftig upplevelse med Jesus. Han fick möta honom, inte synligt, men så att han hörde honom. Och det satte ett märke på honom. Det satte ett märke på Paulus liv. Och från den dagen var han ju inte densamme.
Vi kan läsa om det i Apostlagärningarna 9, men jag ska inte gå in på det nu, för då får inte Kalle predika. Men, ja, natten är lång. Men när Paulus får uppleva det här så går han in i Damaskus och han vilar där i 3 dagar och 3 nätter utan att äta eller dricka, men han ber. Och det är ju där Ananias får den uppenbarelsen att gå till Raka gatan till Judahus och gå och besöka en man som heter Saulus från Tarsus. Och genast kommer ju invändningarna från Ananias. Jag har av många hört. Och tänk detta. Jag har av många hört. Det har ödelagt så fruktansvärt mycket. När människor börjar prata och glappa lite grann, lite för mycket, så räknar man inte med Guds hjälp. Och att det är Guds ord som är det segrande. Ja. Ananias går till Paulus. Och han går in och så säger han det. Saul, min broder. Jag har kommit till dig för att du ska få din syn igen. Men inte bara få din syn igen. Du ska bli uppfylld av helig ande. Det är så Ananias säger till Paulus. Du ska få din syn och bli uppfylld av helig ande. Och det är någonting som sker i mötet med Jesus. Ibland tror jag det att vi skulle behöva göra en kraftig upplevelse tillsammans med Jesus igen. Vi skulle behöva uppleva en förnyelse. En förnyelse som skakar om. Och som verkligen sätter sakerna på rätt plats. För många gånger har det mänskliga förståndet, det har ställt till med problem. Men när vi litar på Guds ord, och jag vill vara så inne i Guds ord, att allt vad jag läser i Guds ord, det är för mig. Det är för mig. Och ingenting som är skrivet i Guds ord, det vill jag dra ifrån för att mista någon välsignelse. Utan jag vill leva helt i Guds ord. Och när Paulus då står inför konung Agrippa, så säger han det. När han har gett vittnesbördet om vad som hände på Damaskusvägen. Så säger han ju det. Då blev jag konung Agrippa. Inte olydig mot den himmelska synen. 1917 års översättning är mycket tydligare. Så blev jag icke konung Agrippa. Icke ohörsam mot den himmelska synen. För han gjorde ett val. Han gjorde ett val att ska du följa mig, Paulus, så kommer det att kosta dig allt. Ska du följa mig så får du ge upp ditt bekväma, ditt fina religiösa liv. Du får räkna med förföljelse från dem som vill vara i den här kretsen av religiösa ledare som enbart håller på gamla traditioner. Men när du följer mig så ska jag ge dig långt mycket mer än vad du kommer att ana. Och när jag talar om Paulus så kan jag inte låta bli att nämna Filipperbrevet 3:10. När Paulus skriver till Filipperna. Han skriver om det att om någon kunde räkna sig som en perfekt man, så var det han. Han var fullkomlig enligt lagen. Ja. Men så säger han, allt detta som jag förut räknade som vinning har jag nu lagt bakom mig. Det kallar jag för avskräde. Och så säger han en sak till. Jag vill
lära känna honom och hans uppståndelses kraft. Jag vill lära känna honom och hans uppståndelses kraft. Och det visade sig i hela Paulus liv. Jesus fick vara störst. Halleluja. Jesus fick vara störst. Nu säger jag amen, för annars blir jag för långrandig. Ja. Vi ska gå i bön inför Herren. För en vecka sedan så fick jag ett inringt bönämne som jag vill ta med idag. Jag kommer inte att nämna vad det är eller vad det innebär, men Herren vet det. Herren vet det, och det handlar om förvandling. Sen vill jag också lägga fram Daniel, min son, idag. Igår flyttade han hem till mig. Och jag vill be om upprättelse i det förhållandet. De har en liten dotter på ett år. Och det vore en tragik om de skulle gå fullständigt isär. Ta gärna med det bönämnet hem. Jesus, jag tackar dig för att du är här. Jag tackar dig för att du, som en gång sa, jag är vägen, sanningen och livet. Och du sa också, jag är uppståndelsen och livet. Allt ligger i dig. Allt ligger i dig. Och Herre, jag ber dig för dessa bönämnen som vi har burit fram. Jag ber dig om fullständig upprättelse och förvandling. Jag ber dig om upprättelse i förhållanden. Jag ber dig om upprättelse där synden har härjat. Jag ber dig om förvandling där människor har gått fel. Och Herre, så ser du också detta bönekrus som vi har. Med alla de bönämnen och tacksägelseämnen som ligger här i. Jesus, jag tackar dig för att varje bönämne har kommit i åminnelse inför dig. Varje tacksägelseämne, det blir en lovsång inför ditt ansikte. Och jag tackar dig nu, Jesus, för att du vill svara på våra böner. Fader, tack för att du nu är med oss idag. Tack att du möter oss och du vill vara med oss. För ditt eget namns skull. Amen. Det är någon mer som tar med oss i bön. Jesus. Shikor. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Ja, Jesus.
Ja, Jesus. Amen. Jag vill också säga det, att efter det här mötet så behöver ingen åka hem snabbt. För det kommer att serveras fika här inne i köksdelen och lägenhetsdelen. Välkomna in och delta i det. Lite god ostkaka har väl inte dödat någon? Nej. Wenche och Ove, nu får ni sjunga ett par sånger. Och efter det så släpper vi fram Marguerite och Annika till att sjunga och spela ljudligt som ni har gjort förr.
Vi ska sjunga en sång till innan vi lämnar över. I Herrens händer heter den. Och tänk att vi får vila i Herrens händer. Hur det än känns så får vi lägga vår liv i hans hand. Ja. Absolut, absolut. Ett, två, tre, noll, fyra, hundra, 499. Stämde det? Runt omkring mig, men i Herrens händer.
Ja, Herrens nåd och frid och välsignelse vara med och över oss alla som tar del av detta mötet denna söndag i Tannåker pingst. På olika sätt. Ni besökte ju oss för ett par veckor sedan. Och då var vi ju dessvärre sjuka. Men vi följde med mötet via liven och det är ju jättebra med live. Men det är desto bättre i verkligheten att vara här tillsammans och känna gemenskap med varandra. Det överträffar alla live faktiskt. Och det är underbart att vara här. Jag har glädjen att ha med min lilla syster Annika. Tycker ni att vi är lika? Det tycker ni? Då kan jag skicka henne nästa gång och då märker ni ingenting. Och själv kan jag ligga på soffan och äta ostbågar, va? Så lika är vi inte. Nej. Vad sa du, Kjell? Ja, jag får göra det. Jag får göra det. Ja. Jag tänkte på det du läste här, Kjell, i inledning, att Paulus möte med Jesus var ungefär likadant som mitt möte med Jesus 1982. För då gick jag fram och sa: Jesus, finns du på riktigt, så ta hand om mig och mitt liv. Och då kom han som en ljusgestalt på min vänstra sida. Jag har nog berättat om det här förut. Och slog mig till marken. Precis som Paulus. Men jag blev inte blind. Men jag vet inte hur länge jag låg på marken och badade i ett hav av ljus. Den dagen förvandlades mitt liv. Och vi ska sjunga en sång här. Att stå i skuggan av hans kors. Där finns det balsam för själen att få. Och många tusen står där. Men tänk att det finns ändå plats för dig och för mig. Och det finns balsam för själen att få. Närma er honom så ska han närma sig er. Jag tror att han ska sträcka ut och stadfästa sitt ord denna eftermiddag i Tannåker pingst. Och är det så att du har några behov, närma dig honom i eftermiddag, så ska han närma sig dig. Därför att han är vår gode herde och han tar hand om sina får. Han ser dig. Han vet om dig. Han vill hjälpa dig. Så om vi närmar oss honom, så närmar han sig oss. Amen. Ska vi ha i den eller? Ja. Vi ser om du ser det. Ser du? Nej. Ser du inte? Jo då. Så ofta. Thank you.
Vi får komma till Golgata med hjärtats begär. Vi ska ta i sälaregnen här också. Det var i... Vilket du det var där. I G, ja. Ja, ni förstår, jag drömde här om natten att vi skulle till Tannåker. Får vi se hur det här går idag. Och det var så krångligt och krabbigt och jag hade inga texter till sångerna eller någonting. Och sen mitt i alltihopa skulle Lars Uno bjuda på kakor. Och det var så rörigt, det hade brunnit ihop i huvudet på mig. Men jag hoppas inte bli så i verkligheten nu här, utan att jag har koll på läget. Ja, i G-dur sa jag, va? Ja, det är ju den här. Mm, det kan du. Så får vi ta det så. Se mängden på Golgata skrider. Oj. Ska vi ta en till?
Vi har ju en underbar framtid och ett hopp. Se dagen kommer med bud om sommar. Sommar i all evighet. Och det står G-dur på den med jag. Se dagen kommer med bud om sommar, sommar i all. Se till att vi är redo. Det kan bli förrän vi tror. Har du något att säga, Mikael? Nej, tack ska du ha så länge då. Det är ju många som oroar sig för morgondagen med tanke på hur det ser ut. Inte bara innanför våra egna staket utan om man tittar globalt. Och alltså jag bodde i fosterhem när jag var 14 år. Och min fostermamma, hon var gift med en kyrkvaktmästare. Hon hade gått i kyrkan i hela sitt liv. Men på ålderns höst så visste hon inte ens om hon var frälst. Och hon sa det. Kalle, du brukade ju hälsa på henne där ibland när du hade vägarna förbi. Och du sa att vi ska be att hon får en frälsningsupplevelse. Och hon blev sjuk och hamnade på sjukhuset. Hon levde inte så länge efter det.
Då får hon se hans sårmärkta hand sträcka sig ner emot henne. Och hon lägger sin hand i hans hand. Den frälsningsupplevelsen fick hon. Och har inte du gjort det, så gör det innan det är för sent. Vi vet ingenting om morgondagen, någon enda av oss. Men vi vet att har vi lagt vår hand i hans, så behöver vi inte frukta. Vi behöver inte frukta för morgondagen eller för det som komma skall. Och det ska min sång handla om här nu. I don't know about tomorrow.
Amen. Nu lyser det rött. Och då funkar det. Amen. Tack och lov. Ja, Gud är god. Ska vi se vad vi ska göra av någonstans med. Jag går inte att peta på den. Det hörs för väl. Ja, tack och lov. Det är gott att vara här. Halleluja. Det har blivit ett litet samarbete nu med Pingst i Tannåker. Eller vad säger du, Kjell? Amen. Jesus lever och han är verksam. Tack och lov. Ibland så kan det vara en väldig kamp. Har ni tänkt på det? Och då får man, jag har gått igenom en väldig pass ett tag nu framöver. Och jag har fått räkna på, är det värt priset? Och tjäna dig Herre på den plats du har ställt mig på. Det har blivit ett goda, men det går ju det med. Men då måste man lyssna till Herren. Vad säger du? Vad vill du? För någonting. Så är det. Tack och lov. Jag trodde jag hade antecknat lite bibelvers och grejer tills dagen och sen upptäckte jag det att hade jag inte alls, det fanns ingenting skrivet. Så vad det blir, det vet vi inte. Men vad som har snurrat i mitt huvud, det är faktiskt ett par bröder. Den ena brodern var lite äldre än den andra. De växte upp i ett väldigt fint hem egentligen. De fick all den kärlek de behövde. De fick all kunskap om Herren och visste vad han hade behag till och vilket offer han tyckte om. Bägge bröderna, de växte upp och de blev äldre. Till slut så skaffade den ene får. Så han hade en fårfärm. Mängd ut och få. Och den andra han blev en åkerman. Han sådde säd och han skördade och så. Och allting gick bra. Du hittar detta i fjärde Mosebok. Det är nämligen Kain och Abel. Två bröder. Och de växte upp där tillsammans. Och hade ett jättetrevligt på alla sätt och vis. Goda föräldrar. Kan man indirekt säga. För de visste ju vem Herren var. Han hade ju skapat dem. Och de talade till Abel och till Kain. Och de talade om Herren. Och de visste precis vad Herren hade behag till. Men det var en liten skillnad på de här två bröderna. Abel, han satt, han lyssnade. Det gick in i det örat. Och det gick ner i hjärtat. Och det började växa i hjärtat. Han fick tro till den levande guden. Och visste vad Herren hade behag till. Men Kain då? Han var ju lite äldre. Han lyssnade likadant. Det strömmade in där. Men det försvann där. Det gick inte ner. I god jord. Utan det bara strömmade ut. Och sen kom ju den här dagen då. När de skulle frambära offer till Herren. Abel han visste ju. Precis vad Herren hade behag till. Så han gick fram med sitt offer och lade inför Herren. Kain, han var glad i hågen. Han tog sig ut ur sina grödor och lade fram. Men han var inte så noga. Han hade ju inte, visste ju inte vad Herren hade behag till. Så är det många gånger idag när vi går fram. Vi hör ordet. Vi tar emot det med glädje. Men det försvinner där.
Sen har vi glömt vad Herren har behag till. Och så står vi där. Och de här bröderna då, de var glada i håget. Oh, de vill bära fram det inför Herren. Och Herren såg Abels offer. Han gladdes. Och Abel blev välsignad. Det bara strålade av glädje. Hans ögon lyste som solen när Herren hade välsignat honom. Och Abel, eller Kain, var precis lika glad. Jag bär fram mitt offer inför Herren. Och döm om Kains förvåning. Herren hade ju inte behag till hans offer. Nej, men tänkte Kain, det är inte så noga. När jag kommer fram till Herren, jag tar något bara och så lägger jag fram det. För han hade ju inte lyssnat tillräckligt vad Herren hade behag till. Där är skillnaden på bröder och systrar idag. En del lyssnar och det går ner i hjärtat och så bär det frukt. Krabbade, bra. Men så en del, man lyssnar, det går in där och ut där, gång på gång på gång. Och de vet inte vad Herren har behag till. Det är många gånger det ser ut som det gör på det viset att kunskapen strömmar in år efter år efter år. Jag har varit frälst i 40 år, över på det. Och det strömmar in där och ut där och jag vet ingenting. Eller strömmar det in där och går ner i hjärtat. Så jag vet vem jag har och vem jag förlitar mig på. Att det är Kristus Jesus, min Herre. Och Kain då, kan man tänka sig Kain då. Åh Herre, vad du är elak. Det är synd om mig. Varför behagar det inte mitt offer dig? Varför det? Abel. Han kan sitta där och lysa i solskenet av din glans. Men inte jag. Men det blev inte så. Vad gjorde Kain? Det var Abel han skyllde på. Men det var ju inte Abels fel. Att Abel visste vad Herren hade behag till. Det var ju Kains fel. Men Kain här ville inte medge detta. Där höll ju på sin bror Abel istället. Har vi upptäckt det många gånger. Du ser din bror är välsignad och du själv inte är välsignad. Men då kanske inte vi har lyssnat och det har gått ner i hjärtat. Men skyller vi då på? Skyller vi på oss själva? Absolut inte. Aj, aj, aj. Skyller vi på Herren? Nej. Då är det mycket lättare att ge sig på sin bror och sin syster istället i Kristus. Och då får man det här som vi alla har upptäckt i församlingar. Och jag är absolut inte utan i det. Utan får gå igenom också den här biten. Men Kain, han blev så arg, så fruktansvärt arg. Så när han var ute på åken tillsammans med Abel så tog det aggressiva över. Det blev som sataniska krafter istället. Och han gav sig på Abel. Det går så långt om du läser i fjärde Mosebok här att han slog ihjäl honom. Första Mosebok, fjärde kapitel, vad sa jag? Helt fel. Första Mosebok, fjärde kapitel. Amen, tack och lov. Det gick så långt så han slog ihjäl sin bror Abel. Och billigt talat kan det bli likadant mellan syskon i en församling. Avundsjukan kommer in och lite skrymteri och den där han är nog inte och så vidare. Och så spräcker man hela församlingen. Och så förstör man bröder och medsystrar istället för att älska dem och föra in dem helt i Kristus Jesus. Det var det Kain gjorde här. Han slog ihjäl sin bror till och med, så långt gick det. Kommer Herren där och frågar Kain, vad är din broder Abel egentligen? Behöver jag väl inte bry mig om vad han är. Han får väl sköta sig själv.
Har vi tänkt på det många gånger? Det kan vara bröder och det kan vara medsystrar som kanske mår dåligt, hamnat i olika situationer. Och då är det lätt att säga det. Ah, du förklarar det själv. Du har ju gått utanför ramarna nu. Istället för att bara plocka in dem istället. Plocka in dem, ta tag i dem och säg min älskade broder och syster, Jesus älskar dig. Vi ska se till att du reser dig upp. Halleluja. Och kom in i det sammanhanget du ska vara. Det är så lätt hänt, lika väl som Karin hade de tankarna. Jag behöver inte bry mig om min bror. Han får förklara sig själv. Plus att lögnen kom in. Karin visste ju att han har slagit ihjäl sin bror. Och så är det billigt talat att vi kanske vet att vi billigt talat har slagit ihjäl vår bror och syster. Men vill inte erkänna det. Och det vill inte Karin heller. Till slut sa ju Herren, Karin, vad har du gjort? Och en dag så kom ju frågan till oss, Kalle, vad har du gjort? Karin fick stå där då och veta detta, att han hade slatt ihjäl sin bror. Hans broders blod stod där, ropade upp till Herren och det ropade om hämnd. Och då kan man ju tänka sådär att nu var det ju kört för Karin fullständigt. Nu var det ju kört fullkomligt. Men det var det egentligen inte om du fortsätter att läsa. Han fick förlåtelse. Och så är det för dig och mig. Har vi gjort någonting som inte överensstämmer med ordet och vi kommer snitt kanske, då kan vi inte tänka att det är kört för mig eller det är kört för dig. Nej, då böjer vi våra hjärtans knä på nytt. Jesus, förlåt mig. Och då kommer förlåtelsen lika hastigt tillbaka. Halleluja, tack och lov. Det var de här två bröderna det. Sen går vi över till Jesus. Hans blod, det talar inte om hämnd. Det talar om frälsning och renhet i honom. Jag tänkte många gånger de här prästerna, vi går fram till kyrkan med diverse grejer gång på gång på gång. Det gjorde prästerna på Jesu tid. De gick in i det heligas, i det heliga. Och bara fram offer efter offer. Men det allra heligaste, där kunde bara överste prästen gå in en gång om året. När Jesus blev korsfäst, han hängde där och utropade där fullbordat. Där satt hela prästerskapet. Och jag hade velat se deras syn när förlåten rämnade uppifrån dem ner. Och de såg rätt in i det allra heligaste. I och med Jesu död och uppståndelse så får vi gå in innanför förlåten. In i det allra heligaste. Inför nådens tron. Och hämta ut det hans barn ska få. Halleluja, som han har lovat. Tänk att få leva innanför förlåten istället för utanför. När vi lyssnar så som Abel gör, gjorde, och det går in här och ner i hjärtat, då säger Herre, ni ska leva innanför förlåten. Där är det fullbordade verket för varje en som har sagt sig ja till mig. Där har vi förlåtelse, vi har helande, vi har upprättelse. Han har burit våra krankheter. Allt har vi innanför förlåten. Men gör vi som prästerskapet, stanna utanför förlåten, då har vi ingenting. Det är därför det blir så tomt många gånger i församlingarna att vi inte själva lever innanför förlåten. Så att människor ser, vad har du? Vad bär du? Finns det hopp för mig? Finns det framtid för mig?
För lever vi innanför förlåten, då går strålglansen ut. Då är det inte så viktigt det här med all världens kunskap. Då smälter det ner och dör. Och idag, i slutet nu innan Jesus kommer, och vi bara tittar lilla Svedala, vilken gudslängtan det är. Men folk vet ju inte var de ska gå. De går till de här New Age och så vidare. Och då måste vi ju leva innanför förlåten så att kraften förmedlas. För det hjälper ju inte om jag talar jättegott och lägger ut texter så fina på stora tavlor. Jag är så lärd. Jag kan. Nej, jag kan ingenting. Men lever jag innanför förlåten, då manifesterar sig kraften. Och när kraften manifesterar, då sker det. Halleluja. Då fär demonerna ut så det smäller bara när människor kommer. Vi har sett det och vi har varit med om det i egna ögon. Hur människor bara skakat och skrikit rätt ut och blivit fullkomligt fria. Halleluja. För det är sån auktoritet i Kristus Jesus. Men vi måste själva leva innanför förlåten. Så vi själva är förlåtna, uppbyggda på det allra heligaste. Då vinner vi människor för Kristus. Då kommer den här längtan, som de brukar säga, väckelsevåg. Alltså då går ju kallelsen från Gud ut. För han drager ju människor. Men han drager inte till människorna om vi sitter och sover utanför förlåten. Absolut inte. Men lever vi innanför förlåten, då verkar Guds heliga ande på ett otroligt sätt. Halleluja. Tack och lov. Då får vi se att det Bibeln säger är sant. I mitt namn skall ni, säger han. Lägg händerna på de sjuka. Driv ut de onda andarna. Och så vidare. Då lever vi innanför förlåten. Då vet vi vad ordet säger. Och att vi har tagit åt oss ordet. Halleluja. För blandar vi in allt möjligt som har blivit väldigt populärt idag. Att det är inte så noga. Jag kan göra lite hur jag vill. Jag kan ha en fot i världen och sen ha en i Kristus. Och sen är jag lite söndagsfrälst. Det är gott att vara söndagsfrälst. Har ni tänkt på det? Vad menar du med det? Jo, det är att sitta i av en halvtimme på mötet. Sen är det inte mer. Men ett liv med Jesus Kristus, det är varje sekund. Varje minut, så länge hjärtat slår, så lever jag i Kristus Jesus innanför förlåten. Halleluja. För då känns det, hörs det, syns det där vi vandrar fram att du har någonting som inte jag har. Halleluja. Och det skakar i andevärlden. Och det är som man sa Kjell här, det är bönen. Bönen. Alltså samtalet med levande Gud. Det är det som är pulsådern. Halleluja. Vad har du varit? Vad är det för något? Jo, jag har varit med Jesus. Jag lägger på knä inför honom. Jag har fått den strömmen ifrån honom. Och det vill jag giva ut. Inte med massa hårda ord. Inte slå Bibeln i huvudet så det blir bulor. Men jag kommer med Jesus kärlek. Och Jesus kärlek, vad är det? Är det att acceptera allting? Absolut inte. Han är ju sanning. Han är ju sanningen. När vi förkunnar sanningen med kärlek, då träffar det. Halleluja. Det var likadant som när jag blev frälst. Han stod där och talade om Golgata, korset och blodet. Och målade ut det på ett väldigt kärleksfullt sätt. Så det träffade. Hade han stått där med knutna näven istället, då hade jag gått ut. Eller hade han talat om vad världen har, då hade jag bara gått. Det har jag redan, vad ska jag med till? Det här, jag har ju levt i
i 30 år, vad ska jag ha det till? Men när man kände den här kärleken, värmen, halleluja, att det fanns någonting annat. En överman, så att säga, som tar tag i ens liv. En frälsare. Då blir det helt annorlunda. Tack och lov. Halleluja. Och vem ska gå om inte vi går med budskapet om frälsningen i Jesus Kristus? Jag tror aldrig det har varit så längtansfullt att komma ur saker och ting idag som det någonsin har varit. Därför att ute i världen där lever de sitt lilla liv i detta. Men många, många har en längtan att komma ur det. Och det gör vi inte om vi inte förkunnar om Jesus Kristus. Det är det som är det väsentligaste. Det är där hela hemligheten ligger. Hela frälsningen är ju i Jesus Kristus. Inte i någonting annat. Absolut inte. Ska vi ge någon människa så måste vi ge dem Jesus Kristus. Och ska de få någon frälsning så är det Jesus Kristus. Tänkte på när vi var på Växjöanstalten. Då kom det in i mitt huvud direkt. Glöm inte att ropa till Jesus. Vilken situation du än hamnar i, ropa till Jesus. Där är svaret. Där är svaret. Det hjälper inte om jag ropar på allting annat. Men ropar jag till Jesus, då är han där. Han är ju inte längre bort. Jag behöver inte åka upp till himlen för att försöka hitta honom. Eller ner i dödsriket och försöka gräva upp honom. Han är så nära mitt hjärtas dörr. Han bara väntar att vi ska säga, ja Herre, här är jag. Ta hand om mitt liv. Och då gör han det. Den som beder, han får. Den som söker, han finner. Ja, det står inte att han finner inte. Han finner. Och den som knackar på dörren eller porten, vad gör han då? Bed och ni skall få. Be ni inte, varför ska ni då tro att ni får någonting? Och ber vi illa, då får vi heller ingenting. Ja, men vad menar du med det, Kalle? Det går väl inte att be illa? Jo, det går jättebra att be illa. Tack Herre, idag är jag sjuk. Jag behöver någonting. Och sen är det inte mer med det. Då har jag ju bett illa. Men ber jag ju hjärtat. Åh, min Herre, min Gud, min frälsare. Du ser mig i den här situationen. Jag klarar det inte. Jag klarar mig inte längre. Jesus, hjälp mig. Då är han där. Då är han där. Fortare än vi hinner blinka många gånger. Halleluja. Och han älskar att höra sina barn ropa och bedja till honom. Prisa honom. Ära honom. Upphöja honom. Halleluja. Tack och lov. Vad som Christer Leimola från internationella församlingen i Jönköping. Han var hos oss igår. För att vi besökte den församlingen då och de fick döpa en kille utav vår församling. Nyfrälst. Han sa så här att många idag, de kommer bara till Gud när det är nöd. Nu är jag i en situation, Gud, nu får du hjälpa mig. Men Gud är ju sån att han vill att vi ska leva med honom. Prisa honom, lova honom, då strömmade flödena. Är jag jätteglad och struntar i min Herre då och gör allting annat. Jag tackar inte han för det eller någonting. Utan bara när nöden kommer, då har jag ju inte den gemenskap med Jesus Kristus. Då är jag ju som Kain. Jag lyssnar men det blir inte mer. Men jag vill vara en Abel. Som hör vad du säger Herre, och jag lovar dig och jag prisar dig och jag bär fram lovets offer till dig och du får ha behag till det. Halleluja, tack och lov. För det är så gott att vandra
med Jesus. Ja, men det är det inte tungt då, Kalle? Du hade ju bekymmer innan. Ska du lägga dig på ännu mer bekymmer nu och ha Jesus också? Det finns många sådana tankar som strömmar runt. Men det är precis tvärtom. Precis tvärtom. Han tar väck det bekymmerna. Han lägger inte på oss pålagor. Han lyfter ju bördan av och vi får vandra i frihet i honom. För den sonen gör fri. Han är en fånge, står det så. Han är verkligen fri. Och när vi kommer in i det så får man verklig frihet. Halleluja, tack och lov. Då får man släppa de här bördorna som det står i sången. Lägg den där, lägg den där. Ta din börda med till Gud och lägg den där. Gå sen och plocka upp den efter en halvtimme. Nej, det står inte det. Det står att vi ska lägga den där. Och då ligger den där. Och har vi lagt den där, då ska den ligga där. Det är så lätt annars att börja plocka upp det här igen. För att vi har en fiende som börjar viska. Ah, du Kalle, det där. Ja, men jag har lagt av det. Punkt, slut. Där ligger det. Så slipper vi bördorna. Halleluja. Må vi bli Abel, kristna, på det viset att vi hör vad Herren säger och det går ner i hjärtat och det börjar bära frukt först i vårt eget liv och sen utåt. Halleluja, tack och lov. Ja, men jag är så duktig så, jag gör så goda gärningar och jag kämpar och jag sliter och snart är jag väl halvdöd. Men det säger ju inte Herren. Kom till mig. Ta din börda med och jag lyfter av den. Alltså det hjälper inte att komma in i det här systemet. Att jag är så duktig. Jag gör så goda gärningar. Jag skänker så pass mycket och jag gör det och det. Jag har inte behag till dig så Herren. Jag har behag till ditt hjärta. Där är skillnaden. Där är skillnaden. För annars sliter man ut sig. Och det gör man som pastor och predikant och allting, så har man inte överlämnat sig helt till Jesus så sliter man ut sig. Och sen likadant med förnyelse som vi pratade om innan. Det är också jätteviktigt. För man kan stå och predika till exempel i 10 år. Det här kan jag. Och sen plockar jag fram lite här och där. Det går att leva på det. Men inte Herren bakom. Utan vi får leva i förnyelsen. Halleluja. Och få tjäna honom i ödmjukhet. Tack och lov. Amen. Det är tur det inte är så torr luft här som i lokalen i församlingen. Vi tackar dig Herre Jesus Kristus. Tack för din nåd och kärlek och trofasthet. Du som är och förbliver i all evighet. Tack för du uppstånden och levande. Tack för du talar in i våra hjärtan. Du vill att dina barn ska bli förnyade i dig. Leva i dig, vandra i dig. Känna din värme, din kärlek. Din nåd och din trofasthet, Herre. Du överger ingen som har satt sitt hopp till dig. Du lämnar ingen faderlös, halleluja, utan du är med varje dag till tidens slut. Om inte vi lämnar dig så lämnar du oss aldrig. Om ordet förblir i oss och vi förblir i ordet så förbliver du i oss, Herre, halleluja. Därför är det tryggt att vila i dig, vandra i dig och tjäna dig, du evige levande Gud. Halleluja, tack och lov. Jag hittade en liten sång här nu, så jag vill se hur det funkar. Det är tur att man får vara som en är när ni inte är som en ska vara. I Kristus Jesus vår Herre.
ett längtande hjärta, o Jesus, jag giver till dig, ty jag vet du alltid förbliver med mig i striden, du ej från mig viker. Jesus, med hjälp, så jag aldrig dig sviker. O Gud, mig led på din stig. Jesus, jag ber, för din tjänst mig en vig. Endast den väg som du valt är framkomlig. Om jag skall förbliva i dig, stundom jag inte min mästare följer, alltid jag ej våra viljor skiljer, men då kompromissernas frukter jag ser. I fortsättningen ske din vilja, jag ber. Sorger och tårar och nöd, det blir lönen, då jag inte allt till dig bär i bönen. Trasig och sargad, jag kommer på nytt, då allting har brustit och hoppet har flytt. O Gud, mig led på din stig. Jesus, jag ber, för din tjänst mig en vig. Endast den väg som du valt är framkomlig. Om jag skall förbliva i dig. Tack, käre Jesus, att kraften den räcker. Och för att din nåd du min skuld helt betäcker. Och för att på dig jag nu helt får förtrösta. Och helt i din vilja jag vilar så trygg. O Gud, mig led på din stig. Jesus, jag ber, för din tjänst mig en vig. Endast den väg som du valt är framkomlig. Om jag må förbliva i dig. Tack, Herre Jesus, du har omsorg om oss och du leder oss på rätta vägar för ditt eget namns skull. Så har du inte mött Jesus Kristus, har du inte fått den här frälsningsupplevelsen, så är han här genom sin ande idag. Du som är med på nätet och har inte känt den här saligheten, den här vissheten, så ber till Herren, visa mig, ge mig en frälsningsupplevelse och fyll mig med din ande så jag får lärdom av dig och vet vad den framkomliga vägen är. Halleluja, du som är och förbliver i all evighet. Amen. Amen. Santo gloria massendo
Ibarania banara heiliga centoria. Genua mahada, kento la haria marchando. Kiboria, se mahalia mahaili. Genua shenada, cutoria, heiliga marchentoria. Kentulada, sema centurora, guido la habra marchando, kentu habra ma sentaria, kisha habia bassando, e voladia sento, curoria, Shanada, Yeshua, Amen. Takk skal du ha, Jesus. Takk for at du til tid og evighet er den samme. Så sier Herren. Amen. Jeg har sett deg og dine tanker. Jeg har sett deg når du har stelt frågan, kan det verkligen vara sant det jeg hör? Jeg har sett deg når du har velat gjemma deg bakom dina tvivel. Jeg har sett deg når du har velat gjemma deg bakom din egen otro. Men se, säger Herren, jeg kan garantera dig att allt är sant. Och jag talar till dig nu med en kärleksfull stämma för att säga dig, jag står framför dig med öppna armar för att ta emot dig. Ja, du har gått igenom svårigheter som människor säger man ska inte behöva gå igenom detta. Du har gått igenom svårigheter där du har upplevt att du har blivit ställd ensam. Men se, säger Herren, du är inte ensam, för jag står vid din sida. Jag står vid din sida och jag räcker ut min hand till dig för att ge dig ett nytt liv, för att ge dig en upprättelse och en förvandling. Jag säger Herren, allt vad du har sett, allt vad du har hört, allt vad som har byggts upp inom dig, det vill jag ta bort, säger Herren, för att du skulle få känna en trygghet och en frid som jag ger dig. Ja, säger Herren, mitt folk, träd närmare mig in i min närhet. Träd närmare mig för att bli mina tjänare och budbärare. Ty se, jag har lagt ett bud på era hjärtan. Jag har lagt ett bud på era hjärtan att frambära i denna tid. Och se, det finns människor som under den hårda ytan längtar efter en förvandling, längtar efter en upprättelse, längtar efter förlåtelse och försoning. Och se, där har jag ställt er, mitt folk. Där har jag ställt er för att vara mina budbärare i denna tid. Träd in i min närhet, säger Herren. Amen. Shukoria. Jesus. Oh, Jesus.
Åh, Jesus, jag lovar dig. Åh, Jesus, jag lovar dig. Jesus, Jesus, Jesus. Jag vet att det finns en längtan i människohjärtan. Jag vet att det finns en längtan. Men det finns också en fruktan. Fruktan säger, vad ska de andra säga om jag skulle resa mig och gå fram och begära förbön? Och längtan säger, jag vill, jag vill, jag vill. Vilket är det nu som ska få ta största platsen? Vi ska veta det att från Guds sida är allting klart. I och med att han sände Jesus Kristus att dö på ett kors för våra synder, för våra otillräckligheter. Du som har känt i ditt hjärta, jag kan inte säga om du sitter här i lokalen eller om du sitter på Facebook. Men du som har känt i ditt hjärta, det som talades ut, det talades rakt till mig. Och nu ber jag dig att du ska bryta din fruktan. Om du sitter hemma och tittar på det här, eller om du är här i lokalen, så ber jag dig, res dig upp och du ska känna att en frihet kommer till dig. Res dig upp. En frihet som kommer att ta bort. Det utplånar inte minnen. Men det kommer att ge dig en balsam för att du ska kunna bära den. Du får en läkedom och minnena gör inte ont längre. Jag vill be för de personer som det gäller. Far i Jesu namn. Jag tackar dig för att du inte tar miste. Jag tackar dig för att du inte gissar, utan du är rakt upp på sak och precis. Och Jesus, jag ber dig nu. Jag ber dig för dessa människor som det gäller. Herre, du vet när man suckar i sitt hjärta, förlåt mig. Förlåt mig. Förlåt mig. Så renar du med ditt blod. När människan ber om förlåtelse, då kommer en upprättelse till plats. Och Jesus, jag tackar dig nu för att du ser varje människa som i sitt ödmjuka hjärta säger till dig, Jesus, förlåt mig. Förlåt mig för att jag inte har kunnat lita på dig tidigare. Förlåt mig. Men nu vill jag komma till dig. Nu vill jag komma till dig. Jag vill känna din frid. Jag vill känna din förlåtelse. Jag vill känna allt vad du har att ge mig. Fader, välsigna dessa människor nu. För ditt eget dyrbara namns skull. I Jesu namn. Amen.
Amen. Amen. O Jesus. Jesus, jeg takker deg. Hvile og frid i deg. Hvile og frid. For ditt eget dyrbare navn skull. Jesu navn. Om det finns någon här som känner dig. Jag vill ha personlig förbön. Jag vill ha personlig förbön för att bli hel igen. Det finns andra som säger dig. Jag vill ha personlig förbön. För jag vill komma i tjänst för dig. Jag tror inte jag gör våld på det hela om jag ber Annika och Margrit att sjunga en sång. Så du som känner det, jag vill möta Jesus, är välkommen fram. Jesus är här. Jag tror du känner hans närvaro lika mycket som jag gör. Längtar du efter honom? Jag längtar efter honom. For some.
Tack och lov. Tack och lov. Jag vet en man som kan, och han är här mitt ibland oss. Och gå inte ut genom dörren där om det är så att du har något behov. För han vill stadfästa sitt ord och förhärliga sig själv ibland oss. I can take a heart that's broken, make it over again. But I know a man who can. I can take a soul that's sincere, make it white as the snow. But I know a man who can. Time called him Savior, the Redeemer of all men. I call him Jesus, for he's my dearest friend. Han förmår. Han vill. Amen.